välkomna tillbaka till Nyhetsmorgon. Dagens gäst är aktuell som programledare för ännu en ny säsong av Gladiatorerna som har premiär här i TV4 ikväll. Men förutom det så är vi vana att höra henne i radioprogrammet Äntligen morgon och i TV4s populära Sommarkrysset. Välkommen hit, Gry Forssell. Tack. Hur står det till? Det är bra. Det är bra. Det är bra. Jag är lite så här julsnurrig fortfarande. Ja. Jag har varit ledig sedan dagen innan jul. Så att man blir lite, lite dagvilse där, ja, på något sätt. Du, Gry, jag tänkte att du skulle börja den ändan faktiskt. För att jag reagerade väldigt positivt, ska jag säga, på något du skrev på Instagram, tror jag, vad det gäller just julen. Du skrev så här, igen, kom ihåg nu att det inte är barnens fel att de är upptrissade, överhypade och sockertoppade från start. Var snälla mot dem och mot varandra. God jul. Jag tycker det var jättefint skrivet. Men jag tror det är många som känner igen sig det där. Att man, ja, man har stirriga barn runt omkring sig. Det pratas mycket om julklappar och det är julkalendrar. Och det är Vi gör det till världens jättegrej. Vi har den här kalendern. Vi har haft chokladkalendrar. Mm. Man räknar ner och snart är det jul och då kanske tomten kommer och vad önskar du dig i jul och kan jag få den? Nej, du får önska dig jul och man hypar upp det till liksom bortom alla gränser och sen när väl julen kommer så vaknar man på morgonen och kanske käkar pepparkakor och men det är ju jul, ät, och du vet, trycker i sig godis från morgonen och det är fine, men det är vi som vuxna då måste komma ihåg att det är vi lite grann som man, när de sen blir fyra tiden och Kalle är klart och man väntar på tomten, att de är lite jobbiga då. Ja. Det är inte konstigt. Och bara, jag ville bara, så här, bara påminna mig själv och andra om det. Att bara så här, ha lite extra tålamod jul. Och kanske några dagar före och några dagar efter också. För att man hamnar i det där. Ja, hela december är ju en stor ända för uppbyggnad. Liksom. Väntansfull tid. Men hur såg det ut hemma hos er klockan fyra? Ja, men det var faktiskt ganska lugnt. Det var bara jag och Alex och barnen och min brorsa. Så det var ganska så här, inte så mycket folk. Och då blir det inte heller så himla... Det blir inte så uppjagat heller när man inte är så många. Och vi tog det rätt lugnt. Vi har caterat julmaten från värdshuset bredvid där vi bor. Och så inte, försökte inte så stressa upp oss själva så att man blir alldeles... Men det här, och sen är det också lätt som förälder tycker jag att det hamnar i det där liksom jul. Det är att barn och nu ska de få det och det och liksom allt det där. Det blir nästan att man lägger krav på dem att de ska ha... Att det ska vara, att det ska vara årets bästa dag. Ja. Vilket det ju gärna får bli, men det är svårt att leva upp till nästan kanske våra förväntningar på hur de ska sitta och tindra med ögonen och slita upp papper och vara tacksam för. Man har väl någonting för hur det själv var när man var liten. Liksom. Så vill man väl, om man gillade julen då, om man tyckte att det var mysigt, och så vill man liksom att det där ska de också få känna. Snarare så måste de leva upp till våra minnen av hur julen var. För frågan om det egentligen var så om där. Om det kanske var så har jag tänkt på också. Eller vi har målat upp det till och med så här Karl-Larsson. Ja, visst. Jag vet inte, nu låter det som att vi är världens nej, men jag tyckte bara det var en väldigt fin, det du skrev tyckte jag var sanning, det var väldigt bra. Vad roligt att du tyckte det. Så att, så och var är du det. Snäll mot dina barn då? Jag var snäll mot mina barn. Ja, vad bra, hade du hoppas tålamod att ni tyckte att jag var. Ja, jo, det hade jag, såklart. Men jag känner igen med det där att man till slut, det är vi som har pimpat upp dem med allt möjligt också. Då får inte vi bli irriterade. Då får vi bli irriterade på oss själva i så fall. Ja, men precis. Eller bara låta dem vara lite jobbiga. Ja. Det var inte mina barn och jobbiga. De var som små änglar. Ja. Men... Jag har lite tur fortfarande. Min son vet inte riktigt vad godis är. Han pratar om det. Men... Oj. Nästa år så. Han fyller 12. Ja, precis. 2,5. Ja, men det är bra. Mm. Hur du, Gry? Så här är det. Ikväll så sätter ju en ny säsong av Gladiatorerna igång. Ja. Ja. Och jag vet att du är ju, det känns som att det är liksom nästan inte bara ett jobb för dig. Du är liksom, du tränar som dem och du är liksom, ja, men du går in i det här väldigt mycket faktiskt. Eller känns det som? Jag kan inte gå in i din hjärna, men det känns som det. Alltså träna som, ja, nej men alltså nej, Gladiatorerna är inte riktigt bara ett jobb. Det blir, alltså, för det blir så, man blir så engagerad i det. Jag vet inte om du pratar med andra som jobbar här på TV4 som har jobbat med det programmet. Man blir så himla engagerad i programmet för det är så många man ska engagera sig i. Det som är fascinerande med Gladiatorerna är att det är på riktigt. Det är inte. Jag trodde att det var, inför första säsongen som jag jobbade med så trodde jag att det var lite mycket så här, man showar lite och man så här, man lägger sig fatt. Eller man men det är ingen som bjussar på ett skit i det där programmet. Alla vill vinna. Mm. Hur är stämningen då runt omkring när det är liksom det som inte vi får se? Oftast väldigt bra. Ibland hettar det till där också. Är det? Ja, ja. För att du har gladiatorerna som är tävlingsmänniskor till 100% som inte vill förlora, inte ett poäng. Sen så har du utmanarna som kommer och ska visa de där gladiatorerna vad de kan. Och som har liksom tränat i flera år för det här och laddat upp något alldeles fruktansvärt för det här. Och är så här supertaggad och vill vara med. Så det kan bli lite sådär. Så man vet inte vem man ska heja på. Jag hejar på utmanarna, sen så hejar man på, du vet. Och så står man där och jag står ut och skriker med hes på sidan av. Mm. Inte i bild, tack och lov, men jag står ut och hejar. Man blir så taggad i det programmet och det är väldigt kul. Sen så är det också, vi spelade in det för ganska länge sedan.
under en ganska intensiv period. Så nu känns det som att, apropå julen, det känns som att jag har gått och väntat hela hösten på att få öppna julklappen. Man säger, nu äntligen ska man få titta. Ja, ja, gud ja. Vi har också två gladiatorer på plats här ute som ska komma in och lära oss lite små tricks. Bryta arm till exempel. Ja, en världsmästare i armbrytning som ska spöa Jesper sen. Ja, det kommer inte vara något problem. Du, Gry, så här är det. Du är ju, som vi sa inledningsvis, en av våra mest omtyckta programledare. Det här är ditt senaste jobb. Vi ska faktiskt ta och titta på ditt första tv-jobb. Men vad roligt, ja. Jesper. Mm. Titta här. Fan. Två raggarballar med svängdörr. Fan. Okej. Okay. Hur mår du? Jag tycker du ser vissen ut. Ja, fan då? Jag mår primus, fan. Så fisken i vattnet, fan. Vad då? Jag bara undrar. Och men ger fan i det! Fan. Du. Bättre, va? Jag menar ingen illa, fan. Du, vänta. Så här i Guldbaggetider så tycker jag att det känns som en alldeles lysande skådespelarinsats. Vi kanske kan få någon slags retro-bagge på något sätt. Jaha. Life. När var det här? Du får äta. Det här var hösten... Det måste ha varit 92. Jag hade precis börjat jobba i Växjö på TV2 där. Som programledare. Jag jobbade inte med det här, utan jag jobbade som... Vi hade fått mitt första programledarjobb då. Där jag och Pernilla Månsson och Per Dahlberg var programledare. Och sen så hade Peter och Fredde på att spela in Byhåla samtidigt. För det gjordes ju där också. Och då hade hon som spelade Bettan kunde inte komma. Eller om de inte hade råd att betala. Eller jag vet inte vad det var. Så frågade Peter, kan du hoppa in? Så jag, ja fan, det låter som en rolig dag. Så jag hoppade in. Det har du aldrig ångrat. I den scenen bara. Ja, det var bara den scenen. Ja, det var bara den scenen. Men du, vi sa ju innan också det här med, du jobbar med radio också. Mm. Och Fredde var ju med och jobbade med oss i höstas, vilket ju var väldigt, väldigt kul. Är ni tajta fortfarande sådär? Har ni liksom behållit kontakten? Fredde och jag? Ja, och Peter och... Ja, lite grann så här till och från vi jobbar, i och med att man ses ju. Jag och Peter ses ju när vi jobbar med Sommarkrysset och sådär. I och med att man är i samma bransch. Så Fredde och jag har inte träffat så mycket förrän nu då i höstas när han var med. Han var med varje onsdag här under hösten egentligen morgon. Och det var jättekul att träffa honom igen. Men alltså det är ju, de här två medierna skiljer sig på ganska många sätt såklart, framförallt så att man tar någon bild. Men hur anpassar du dig efter det? För du kastar dig mellan både tv och radio liksom. Hur anpassar kan man vara friare i radio än vad man kan vara i tv till exempel? Ja, det tycker jag. Alltså i tv, du vet ju, tv direkt sen tv, då ska det ju sekundpassas allting. Mm. Med inför, ni vet, inför nyheter då, eller reklam eller vad det nu ska, eller vad det nu ska vara. Så att man blir mer manusstyrt. Den typen av program som jag gör blir mer manusbundet. Man repeterar, det måste sitta på sekunden. Och där ligger egentligen min stora utmaning i att inte visa om det kör ihop sig eller inte visa om det blir stressat. Eller så här, korta ner 10 sekunder där det inte finns 10 sekunder att korta utan att det märks. Mm. Och så. Men är det inte ett ganska tacksamt format då som Äntligen hemma, eller Äntligen hemma säger jag, Äntligen morgon? För det är ju lite sådär spralligt och ni är ju liksom... Ja, men det är väldigt spontant. För på radion då får vi, där skriver vi ju inte manus och där kan man prata på ett annat sätt om en annan, ett annat tilltal och en annan, det har en annan publik lite grann också, eller ja, det är lite mer blandat. Så att, men sen är det roligt också tycker jag när man när man kommer på att, för många tror att ja, men i och med att man inte syns i radio så behöver man inte bry sig om det, men så är det är ju tvärtom. Det är när man kommer på att kroppsspråk och mimik hörs genom radion. Det är då det blir riktigt roligt att jobba med det. För det är ju jätteviktigt hur man sitter eller ser ut när man pratar. Det hörs ju så himla väl. Men hur orkar du gå upp så där tidigt varje morgon? Alltså det är ju... Ska du säga? Ja, fast det där, idag för det första var det inte så tidigt. Ni börjar ju tidigt och det är 5 dagar i veckan. Mm. För det är ju inte det enda du gör som sagt. Nej, alltså för mig går det bra i och med att jag är rätt snabb på morgonen. Jag kliver upp före familjen så att jag behöver ju inte anpassa. Det är ju, den där biten tar ju tiden så jag kliver bara upp, duschar och klär på mig och drar. Jag lägger oftast i ordning kläder dagen innan. Så att man jag med, inte... annars så funkar det inte. Nej, men man behöver inte tänka. Bana, sådär, liksom. Ja. Och jag vet exakt på minuten hur lång tid det tar på morgonen. Ja. Men sen försöker jag gå hem så fort som möjligt när programmet är klart. Jag förbereder det jag måste inför nästa dag och sen så åker jag hem. Antingen åker jag hem och vila middag eller gå och träna eller gå och äta lunch med någon kompis eller ha jobbmöten eller vad det nu ska vara innan jag sen hämtar på
dagis och skola och är hemma på eftermiddagarna. Så att man försöker göra så att det blir så lätt, så enkelt och så roligt som möjligt. Så att det är kul. Och vi har gjort det där tackade jag till radiojobbet på ett år tror jag. Men nu har vi gjort det i 8,5 år. Så att det... Men du fyller 40 år. Ja. Hur känns det? Alltså, har du några tankar kring det på något sätt? Eller har du haft det tidigare? Eller liksom, hur förhåller du dig till ålder och sådana saker? Är det bara en siffra eller? Nej, vet du. Jag har lite grann undrat när det ska börja bli trist att fylla år. Jag tycker det är jättekul att fylla år. Det är bra. Det är kul. Ja. Jag tycker det är jättekul. Och sen så tycker jag att än så länge, fast det har väl att göra med också med jobb och livet överhuvudtaget, vad man gör och vad man sysslar med. Jag jobbar med roliga saker och umgås med roliga människor, och så länge jag är det så spelar det ingen roll om jag är 20 eller 40. Men jag tycker nog att det känns konstigt att säga. Jag får hej, det är jag 42 nu är jag förrän, eller hur? Men det känns konstigt att säga än vad det känns så känns. Ja. Vad har du för ambition för framtiden då? Vad vill du göra? Vi blir bättre. Starkare. Bättre, starkare. Större, med hjälp av gladiatorerna. Ja, precis. Nej, snabbare. Pigga, jag vet inte. Jag vill fortsätta jobba med de sakerna som jag gör, men vi blir bättre på det. Så vill jag vara en bra förälder. Det är bra. Och så sen vi lär oss till nästa år att inte sockertoppa barnen och sådär. Jag tror det är svårt till nästa jul. Ja. Men du, Gry, som sagt, du sätter gladiatorerna igång ikväll och du sa det var som att öppna en present eller en julklapp som man har spelat in för länge sedan. Då kommer du vara med hela våren, eller hela här vintern och våren. Det kommer någon ny gladiator också som vi ska hålla koll på. Ja, hon Spirit är ny för i år. Och det är hon är en av de som kommer hit. Som jag ska mäta mina krafter mot. Hon är ju alltså dubbel världsmästare i armbrytning. Nu i höstas var hon i Brasilien och vann med både höger och vänster. Så du tror du får välja arm på henne där. Kan inte vara båda? Det räcker nog jag inte tror du kommer behöva det. Har du testat mot henne? Nej, gud nej. Nej. Men vi tränar på samma gym så jag ser henne ganska ofta. Ja. Hon är väldigt stark alltså. Ja, jag kan tänka mig det. Gry, tack så mycket för att du kom hit. Ja, men tack för att jag fick. Lycka till med gladiatorerna och med radio och allt det där. Och hälsa Anders till mig förresten. Ja, men det ska jag absolut göra. Ja. Nu ska vi prata om någonting som jag vet att du också gillar. Den här fina vintage-föreställningen. Ja, roligt.